Hej! I denna videon så tänkte jag gå igenom vad kommentarer är för någonting i kod och syftet med kommentarer. Så om vi tar en titt på koden så kan vi se att jag har skrivit en del kod som skriver ut och som låter mig skriva in text. Och så kan vi se att det händer olika saker. Men det finns många problem med min kod. Dels är den lite stökig och jag har egentligen bara kastat ut en massa saker här utan någon som helst struktur och eller ordning. Så om man kör programmet nu till exempel så kan vi se hej och välkommen till programmering 1. Här, om jag använder programmet så fastnar jag i programmet och jag vet inte riktigt hur jag ska gå vidare. Och detta har att göra med att jag inte har fått instruktioner om vad det är som förväntas av mig som användare. Hej och välkommen till programmering 1. Och sen då? Jo, om jag skriver jag måste som programmerare måste jag tänka på den som använder programmet. Och jag måste ge användaren information som den behöver för att kunna använda sig av mitt program. Dessutom, om jag arbetar tillsammans med andra människor, behöver jag ju ge information om min kod och vad det är som händer och hur saker och ting händer så att de som jag jobbar med också får en förståelse för min kod. Och om man inte har struktur och ordning i sin kod, då blir den jättejobbig och svår att arbeta med, både för en själv och för andra. Så struktur och information är jätteviktigt och där kommer kommentarer in. Och man kan säga att det finns två former av kommentarer i programmering. Den första är för dig själv som programmerare eller andra programmerare som du arbetar med. Och sättet man skriver en kommentar på i programmering är att man använder sig av shift och sjuan. Och sedan gör man två stycken forward slashes. Och då kan man här skriva vilken text som helst. Och då skriver jag här att här börjar mitt program. Här börjar mitt program och välkomnar användaren till programmet. Detta är på rad 4 en kommentar. Och kommentarer ignoreras av kompilatorn. Alltså när vi trycker på kör så kommer rad 4 inte att utföras av programmet. Så den här rad 4, det är en kommentar för den som skriver kod till mitt program för att förstå vad det är som händer. En sak till är att ibland när man skriver kod och så kommer man på att jag vill inte att det här ska hända. Jag vill kunna se den här matematiken som jag har skrivit här. Då kan man använda kommentaren för att kommentera ut de raderna som man inte vill ska hända. Så om jag kör programmet nu så kan vi se att hej och välkommen och sen skrivs allting ut. Varför? Jo, för jag kommenterade ut de raderna som innehöll det här scanner som jag pratade om i förra lektionen. Så kommentarer kan man använda för att kommentera ut kod som man kanske inte är redo att ta bort, men man vill pausa den och lägga undan den för tillfället. Just nu så kan man se här att jag kommenterade två stycken rader. Jag kanske skulle vilja kommentera flera rader, så alla de här. Då finns det ett smartare sätt. Det här fungerar. Om jag kör programmet nu så får jag hej och välkommen till programmering 1 och sedan får jag hej då. Så jag kan kommentera ut rader på det här sättet. Men det finns ett annat sätt att kommentera ut flera rader på en och samma gång. Och det är att använda sig av slash stjärna och sedan går man ner till där man vill avsluta. Nu får jag plocka bort de här kommentarerna här.
Så på detta sättet så har jag kommenterat ut flera rader, alltså alla rader emellan den här starten och det här stoppet eller slutet. Så om jag tar bort denna och denna så kommer koden tillbaka. Så man kan säga att jag har bara stängt av den här koden för tillfället. För att kanske innehöll, kanske fanns det en bugg i koden. Låt oss säga att jag hade glömt ett semikolon här. Nu kan jag alltså inte köra min kod. Men om jag kommenterar ut alla de här raderna där jag tror att problemet kanske kan finnas. Då kan jag alltså fortsätta köra programmet. Även om det finns ett error här, alltså här där jag har glömt semikolon. Och detta är multi-line comment. Och detta är en single line comment. Men sen finns det ju ett annat sätt att kommentera på. Och jag skulle inte säga att det är inte riktigt kommentar, men det här är viktigt att tänka på. Och i det här fallet, låt mig bara reparera koden. Så vill jag kanske att användaren ska förstå vad den ska göra här. Då vill jag göra en system out print. Eller hur var det man skrev? Suff. Var god skriv in ditt namn. Och sen så kan vi ändra här till att här skriver vi nu hej och välkommen plus mitt namn. Så om jag kör det här projektet nu. Då kan vi se, hej och välkommen till programmering 1, var god skriv in ditt namn. Nu förstår användaren att den ska göra någonting här. Och då ser vi, hej och välkommen Josef. Så man kan säga att kommentera och vara noggrann med att ge användaren och andra programmerare instruktioner eller förklaringar på vad det är som händer är väldigt viktigt. Jag säger också ofta så här att om jag känner att ni som elever kanske inte riktigt har förstått och kanske har ni lånat lite kod av en kompis då, och jag är osäker på om ni har förstått, då kan det väldigt lätt bli så att jag säger till er att jag vill att ni skriver kommentarer där ni förklarar raderna under och vad det är som händer. Här visar jag hur man skriver ut lite matematik i min konsol. Här skriver jag ut hej då. Så att kommentarer är också ett sätt för mig som lärare att se att ni har, eller du har förstått det som du ska ha förstått. Jag kan alltså be dig att du måste kommentera din kod. Sen finns det sånt här att om man tänker på vad man ger saker för namn och om man tänker på att ha bra struktur, då behöver man inte alltid använda kommentarer så himla mycket. Men det finns många användningsområden för kommentarer ändå. Som till exempel att stänga av lite kod som inte fungerar för att lista ut var problemet ligger. Så kommentarer, en viktig del av programmering, har många olika syften. Man skriver kommentarer med två slashes, eller om man vill kommentera flera rader så har man ett slash med en stjärna som man sedan skriver stjärna och ett slash till efter. Och då stänger man av koden. Så det här var kommentarer i kod. Tack så mycket, hej då!